Kingo.se, mobilkunden på nätet. Hej. Jag heter Christian och för några veckor sedan så gick min iPhone sönder. Det är väl synd att kalla det katastrof, men för mig var det lite jobbigt eftersom jag använder mycket både jobb och privat. Ringer mycket, kollar mail, sms, lite Facebook, sporadiskt blogginlägg och, men framförallt lite läsande om nyheter och surf då. Och då fick jag av min snälla chef, herr Anders kan vi kalla honom, låna en telefon, den här. En Sony Ericsson X10 Mini Pro. Och det var ju snällt tills jag lagade min telefon. Fast det blev väl inte att jag lagade den utan kanske köper en iPhone 4. Jo, det var snällt. Och sen sa min elake chef, samma chef, att nu måste jag göra en videorecension på den. Och ja, jag får väl göra det. Detta är ju en Android-telefon och jag var väldigt skeptisk till den till en början kan jag väl säga. Eftersom jag är iPhone-nörd. Vad ska jag börja? Ja, de fysiska egenskaperna är kanon. Storleken är helt grym. Den är fantastiskt liten och den är välbyggd. Man känner det. Det är gummi här bak och den... Nej, det känns... Det är inget plastigt alls. Det är skitbra. Allt... Det kan inte vara bättre. Just att den är så liten. Men just att den är så liten så trodde jag att det skulle bli fantastiskt bökigt och plottrigt och tråkigt, men det är inte så. Det är ganska trevligt. Man har en sorts hemskärm här med olika så här, widgets man kan lägga på lite. Google och YouTube och Facebook och Timescape och allt för det. Här uppe i hörna har du lite olika saker, musik, mail, sms menar jag, förlåt. Telefon och telefonbok. Och här har man sedan då resten av alla de appar och alla de inbyggda program som finns i telefonen. Ganska lätt åtkomligt alltihopa. Det tog mig en stund innan jag... Det har även tre fysiska knappar här. Det stör mig lite grann faktiskt att man när man pratar i telefon inte kan lägga på med de fysiska knapparna utan man måste vänta tills den lilla röda luren, lägga på luren, kommer upp i touchfönstret. Det stämmer. Annars så, alltså som telefon så funkar det skitbra att prata i. Det enda är väl att det kan vara lite svårt att klämma fast den så här eftersom den är lite liten. Men som telefon skitbra. För sms fantastiskt bra också eftersom den har det här tangentbordet. Jag har väl kanske inga baskethänder men jag är inte riktigt lika små som Helga heller och trodde att jag skulle få problem med att skriva, men det får jag inte. Det ser fruktansvärt litet ut och det är väldigt litet, men det är, efter ett par sms så lär man sig det och det går ganska snabbt att skriva både sms och längre mail. Mail, ja. Jag hade lite problem innan jag läste att jag skulle synka med Gmail för att lösa alla mina adresser från iPhonen till den här att med synkning. Jo, som sagt, via Gmail löste jag det och lysande. E-posten lätt att hämta upp. Lite synd att det inte finns något spammailfilter i själva e-postprogrammet. Gmail däremot har väl ett inbyggt, antar jag. Jag vet inte riktigt mer vad jag ska säga. Jag trodde att jag skulle ha problem och bara svära mot den och vara arg. Men nej, det funkar bra för det jag gör. Jag skriver mail på den. Jag skriver sms. Då och då Facebook. Då och då läser lite blogginlägg och surfar på den. Själva surfen kan vi faktiskt titta på lite snabbt också. Vi tar en... Ska vi se. www. Sportfiskeforum. Själva surfen är, eftersom det är så liten ruta så tar det ju lite, är det ju lite krångligare att, fel på den här sidan, det var ju bra. Är det lite krångligare att få en överblick, men det har de löst rätt käckt här, som Eriksson menar, i en, ska vi se, här, liten zoom
knapp här och man vänjer sig. Det är väl ingenting man kanske har när man surfar jättemycket. Men som jag har gjort här nu på semestern, kolla väder, kolla små nyheter och läsa lite forum och blogginlägg, så fantastiskt bra. Jag är nöjd med den. Jag kommer väl dock inte behålla den för jag saknar min iPhone för mycket. Men det är en jävla bra telefon det. Ha det bra, hej!